Välkomna hit. Ja, nu sitter vi här igen och har börjat prata om läget i Sverige som ju är dystert på många sätt och oroväckande. Jag kan bara säga hur vi sitter nu här, att jag har haft corona-antikroppar så att jag sitter då liksom som en, vad ska man säga, barriär mellan er här. Mm. Men det här är ju en tråkig historia, för det tar liksom aldrig slut, känns det som, även nu om det kommit vaccin som ser väldigt lyckat ut. Hur hanterar du? Du sa att nu blir det bara så mörkt. Så nu... Ja, nu orkar inte jag mer. Jag tycker att jag ändå hållit flaggan lite högt här nu och försökt vara så positiv. Fast nu tycker jag att nu är det för jobbigt. Och när man känner att man ska in i de här mörka månaderna med det här. Mm. För igår kom ju beskedet om att man, krogarna inte får sälja alkohol efter 22. Och det införs nästa vecka. Vad tänker du, Linda? Nej, men jag tänker att man kan ju göra väldigt mycket ändå. Alltså gå ut, träffa folk utomhus. Och det verkar som folk inte gör det heller. Och, ja, men det, så, och krogar kan man ju gå på. De har ju de här liksom tejpat på borden och så sitter man långt ifrån. Och så kanske man är där väldigt kort, tidigt, för att stötta krogen så de kan betala hyra. Så att man behöver ju inte liksom sitta hemma i sin lägenhet. Nej. Det behöver man ju inte riktigt. Man kan umgås ute. Mm. Hur gör du då, Marie? Ja, vad gör jag? Du satt ju på ditt favoritcafé förut. Jag satt på mitt favorit på NK, men det gör jag inte länge sedan, ett halvår. Nej, jag går väl ut lite grann och går. Jag tycker jag är ganska ensam när jag är ute och går. Men nu är jag ju väldigt orolig. Jag är mer orolig nu. Jag är orolig för min man som har hög ålder. Och jag är orolig för alla små barn som vill träffa oss och inte får. Alltså, det är så mycket som har blivit, tycker jag, väldigt, väldigt, väldigt svårt att hantera helt enkelt. Men jag tänkte att jag skulle rycka upp mig på måndag. Mm. Och så skulle jag börja liksom ett nytt liv. Jag ska gå ut och jag ska träffa barnen ute, tänker jag, de här små. Så vi ska ha ett litet sånt här jul- och barnkalas i en park i Fridhemsplan. Mm. Och då har jag presenter och så tänkte jag ta en tomteluva och sen försöka spotta upp mig lite om det går. Jag tror att man måste det. För det tror jag man behöver nu, positiva exempel på vad man faktiskt kan göra. Mm. Men man kan ju göra nästan som just utomhus. Det är väl jättebra att träna. Mm. Det är väl bara att gå ut och springa varje dag. Så mår man bra. Eller promenera som är så härligt att umgås med, att gå. Men det är märkligt. Du säger att du är ensam när du går. Jag tycker jag ser att folk är ute. Jag tycker jag ser väldigt lite. Och sen, nu till exempel när Halloween var, då hade jag fått order från ett barnbarn att göra en sån här karta hemma hos oss. Och nu, då var det ju liksom nere lite grann. Mm. Skulle komma 2 stycken 8-åringar. Men så ringde de på morgonen och sa att de var sjuka. Men då hade jag redan gjort det där. Så vi sitter numera hemma med alla såna här grejer bakom ryggen. Det är ganska utom i tvättmaskinen. De har jag tagit ut. Men nu väntar jag ju på att de ska komma, de här Halloween-människorna, och leta. För det tyckte jag var liksom en rolig grej. Ja. Att jag hade fått göra min roliga karta. Jag tycker den är rolig. Nu kan du göra den i parken. Den kan jag göra i parken, har du helt rätt i. Men man får hitta på... Man måste hitta på. Ja. Åsa, du och jag måste hitta på. Jag känner att jag måste nu. Jag brukar kunna se liksom vägarna framåt, men just nu känns det lite som att man ska, som en mullvad, att man ska ner en sån här lång jordgång och komma upp någonstans efter vintern. Mm. Men det är inte heller så, tänker jag, för det har ju varit väldigt mycket vad man inte får göra, och det är ju det som gör att man nästan, jag tror det växer trots känslor hos många människor. Och då är det ju att man måste lyfta de här andra exemplen av vad man faktiskt kan göra. Ja. Och det görs väldigt lite, tycker jag, överhuvudtaget. Jag håller på med det hela tiden. Ja, du gör ju det. Det är väldigt bra. Men kan du inte hjälpa oss andra? Jag förstår inte varför man inte umgås utomhus. Det har jag gjort hela tiden. Jag har ju basilskräck haft hela mitt liv. Jag har ju levt så här hela mitt liv. Går så här, med liksom haft handskar hemma och så tvättar ner hit. Liksom. Det går ju, jag har levt så här basil... Tar du så här massäck och termos? Ja, men jag håller ju på med det hela tiden. Bara kolla på Insta. Jag tar bilen. Och så åker jag till Drottningholm och så lägger jag filtar på en parkbänk och sen så har jag lägga upp matsäcken och så sitter vi så här och käkar där så här. Ja, men vad är problemet? Det är fantastiskt. Jag tycker du skulle ha en liten hörna där du kunde tipsa folk. Ja, men jag har ju det. Det är bara att gå in på Instagram. Nej, men jag gör ju det hela tiden. Man åker ut varenda helg med bilen och sen så tar man med sig en termos och massa matsäck. Men sen är det ju, vi kommer ha en stjärnkrögare här sen. Det är en väldigt hårt slag naturligtvis mot krogbranschen. Ja, och mot människor som tappar sina jobb. Det var ju flera som fick gå hem redan igår inför det här. Så det är liksom, det är svårt det här, tycker jag. Det är därför man ska gå och äta på krogen varje dag.
Eller beställa hem kan man eller beställa hem. Men man kan ju gå tidigt. För att jag har ju gått och ätit nästan varje dag. Och då är det inga där. Alltså man går dit och så sitter det tre andra väldigt långt ifrån. Mm. Så har jag betalat jättemycket pengar till krogen och så går jag hem. Då har jag stöttat. Mm. Och då tänker jag, stöttar dem, jag dem så stöttar någon annan mig. Mm. Så. Mm. Men man inser hur mycket man längtar efter att vara med om saker ihop med andra människor, tycker jag. Också med människor som man inte känner. Alltså så här som ja, du skrev ju en krönika om det här mellanvärlden. Ja, liksom om att sitta i en stor biosalong med människor som man inte känner eller på teatern. Och för att det också... Jag vet att jag skrev då om att det liksom korrigerar saker. Att om man läser om en 22-åring som går genom vin med automatvapen och skjuter ner folk, så är det så otroligt lugnande och tröstande att gå ut bland främmande människor och se att här, folk beter sig faktiskt helt normalt. Mm. Och de tittar en i ögonen och de öppnar dörrar. Det tänkte jag när det blev klart att Biden hade vunnit, att det var en känsla av att media hade bara pratat om våld och det skulle bli konfrontationer. Och så var det inte det. Utan många var väldigt glada, i alla fall de som hade röstat på honom. Många var ju där. Ja. Men det var ju en glädjens stund i alla fall. För de flesta av oss. Ja. Då, när detta hände. Mm. Den natten. Ja. Så får vi se hur det blir. Och sen kom ju det här beskedet faktiskt med det här vaccinet som ju alla verkar tro på väldigt mycket nu. Och då är ju nya är håll ut, det är inte så långt kvar. Jag ska hålla ut. Ja, vad har man för val? Vad ska vi annars göra? Ja. Nej. Men om man skulle ge bra tips då, promenera, sätta sig och göra riktigt bra matsäckar. Man behöver inte göra någon bra matsäck, man kan köpa ett paket skinka. Skaffa hund, säger jag. Det är väldigt många som har gjort. Ja. Och bara går med hundar och står och fryser i hundgårdar. Och så här. Men det... Bara komma ut, tror jag. Munskydd tror jag på. Det är snyggt, det är jättehärligt att ha munskydd. Jag tycker jag är otippat härligt. När har du munskydd? På pendeln. Mm. När du går in i affärer? Nej, men jag ska nog börja med det. Mm. Men man blir så anonym, det är jätteskönt. Mm. För det är fortfarande ovanligt i Sverige. Man ser ju varenda land har människor munskydd, men inte här. Nej. Fast det blir fler och fler här nu, tycker jag. Jag tycker, bara jag satt och tittade i taxin när jag åkte hit, så tänker jag att det är faktiskt ganska många som har det nu. Jag var ju i Berlin och då var det munskydd. Jag tycker det är lite härligt, så här, man måste ju byta dem varje dag. Jag har ju köpt sånt att man tvättar. Det blir liksom så här, jag gillar ju sånt, vet. Och så det han jag åkte med, då hade jag med hans. Och så mina. Och så vet jag gillar ju att ta hand om folk. Och sen så bara lägger jag fram dagens munskydd och sen så tvättar. Så tvättar de så här hemma hängda alla. Så här. Jag älskar sånt. Det är helt underbart. Istället för att tvätta hans kalsonger. Ja, det tycker jag också. Ja. Det är helt underbart. Det är en kärlekshandling. Nej, men det är det här leka med dockor, du vet. Att man har alla kläderna, så hänger man upp allt så här. Och så kan man ta hand om någons kalsonger och munskydd. Men det är ju ändå så att tanken finns ju där att vi ändå har det så oerhört mycket bättre än många andra. Den tanken kan man ju ändå försöka vakna med någon morgon och säga, vi ligger ju inte på någon i någon lergrop någonstans. Men snart gör vi ju det, om det fortsätter. Ja, det dröjer nog ett litet tag. Nej, men om man inte kan jobba, då får man inga pengar. Då hamnar man i den lergropen. Nej, men vi får väl något bidrag i alla fall, allihop. Så att vi kan... Jag tror att man ska tänka, det här är bara tålamod nu. Ja. Det kommer snart, och då kommer ju vissa personer komma först i kön. Jag som antikroppar kommer ju inte få något vaccin, fick jag reda på. Den jag har redan vaccin. Jag trodde att man alla skulle få, men det såg det inte. Mm. Ja, så att jag ska inte uppmana folk att skaffa antikroppar, för det är det man aldrig vet hur sjukdomen blir.